Jan Östling som sagt heter jag, jobbar på Cisco i Sverige. Jag hjälper framförallt service providers med att bygga deras nät med diverse olika teknologier och IPv6 är en av dem. Jag vill bara notera en sak som har noterats förr i och för sig, men det är lite intressant här just med hur många av oss i den här gruppen som är svartklädda, snyggt och prydligt, och vi kör med artistnamn. Vi kallar det för Handel, men fortfarande liksom det. Jag undrar om vi vill vara rockstjärnor snarare än nätverkstekniker. Dagens agenda då, det här blir en 100 000 fots vy på routing i IPv6 och lite grann om säkerhet. En del har täckt så vi kommer kunna hoppa några slides i bästa fall lite snabbt, vilket vi just fick frågan om. Och vi får köra samma metod som de andra då, där man talar om för vad man ska säga, man gör det och så kommer jag att summera det på slutet. Men låt oss börja lite grann med routing i IPv6. Det finns ju två typer av routingprotokoll generellt. Det finns ju de IGP:erna som man använder interna snitt och det finns EGP:er och det är ju naturligtvis samma protokoll som ni känner igen. Vi har RIP-NG, vi har en Enhanced IRP uppdaterat, OSPF-V3, ISIS och BGP och naturligtvis stöds alla de här protokollen av våra produkter och på de flesta av våra andra. Med varierande framgång fick vi höra här tidigare också hos våra konkurrenter. RIP då är RIP för IPv6. RIP funkar precis som man är van. Det är en hopcount-baserad routingprotokoll. Skillnaden mellan RIP för V6 och RIP för V4 är två saker framförallt. Dels att den transporterar V6-prefix istället och att den går direkt över V6. Så de har egentligen ingenting med varandra att göra förutom metoden att beräkna bästa vägen dit man vill ta sig. Multicastgruppen känner man förhoppningsvis igen, i varje fall sista siffran på den. Och ja, det finns ju inga broadcast längre utan allting använder multicast eftersom det är V6. OSPF har gjort samma, samma sak här med lite förvirring med namnsättning utav. Man kallar det för OSPF V3 och det är nästa version. Den som man kör i V4 heter egentligen V2, men det är bara vänja sig, det är inte mycket mer med det. Den funkar också på samma sätt. Det är ett link state protokoll, exakt samma sätt som OSPF för IPv4. Kan ni den så kan ni egentligen OSPF för IPv6 också. Och på samma sätt som RIP gör den också jobbet att den distribuerar V6-prefix och den går över IPv6. Har ingenting med varandra att göra då, förutom namnet och sättet att arbeta. Använder också ett par multicast-adresser som många av er säkert känner igen den slutsiffran på. ISIS däremot, det här är vårt första protokoll där saker och ting går tillsammans. ISIS är ju inte ett IP-protokoll från början, det är ju ett OSI-protokoll som pratar CLNS med sina kollegor på nätet. Och det man har gjort i ISIS är att vi har lagt till en adressfamilj till. ISIS tidigare hade ju då redan framförallt då OSI och IPv4. Men nu har vi även lagt till några ytterligare TLV:er, tag length values, för att kunna få in IPv6 i den. Och den här funkar då så att den använder CLNS för transporten, men kan då transportera V6-prefix parallellt med IPv4-prefixen. Det här gör då att man använder samma process i den routern man kör och samma databas sannolikt. Och detta kommer att ge lite implikationer på routingen som vi kommer att se senare om när man väljer sina routingprotokoll. BGP på samma sätt som ISIS har också bara utökats med ytterligare ett protokoll. BGP som vi känner det transporteras på V4, distribuera V4 routes, kan nu då också distribuera V6 routes. Men också med det tillägget underifrån att där kan vi välja både att köra BGP på IPv4, men vi kan också köra på IPv6 och distribuera V4 routes med hjälp av V6 om vi så önskar. Så det här är det mest avancerade protokollet utav dem. Men det är också det protokoll vi använder alla för att kommunicera över internet. Lite nya då address family information, nummer och sånt, men det är det man behöver. Jag kommer inte gå igen de här sakerna i detalj. Bara för att vi ska enkelt ska se hur saker ser ut. Jag lovar, det här är den enda konfigurationsslide jag visar. Jag antar att den här sliden kommer att ges tillgängligt och kan vi bara nämna det att det här slide-däcket som jag kör här innehåller då
förhoppningsvis lämpligt antal slides för en sån här presentation. Det slide som ni får utdela tror jag är 150 slides någonting. Och där i finns det konfigurationsexempel på allting i princip. Så att där kan ni lätt jobba vidare och öva hemma på saker och ting om ni känner för det. Vi kan bara se då som ett litet exempel att vi har två stycken rotrar som har fått två stycken IPv6-adresser eller tagit sig. Och på interfacet har en V6-adress. Vi har en i AES6501, vi har en i AES6502. Och vi ser då att vi måste då slå på en sån sak som att BGP, no BGP default IPv4 unicast. För annars så kör den automatiskt över V4, så vi måste tala om för den. I alla fall iOS att man behöver köra IPv6. Men man definierar sen bara sin neighbor på IPv6 och som vanligt. Och allting ser egentligen ut precis som på V4 förutom att man byter ut mot V6-adresser. Så kan ni er BGP på V4 så har jag stor tillförsikt att ni kommer att kunna den på V6. Det bör inte vara något som helst problem. Gäller egentligen generellt för alla protokollen. För tittar vi på det här i en sammanfattning. Bara på det som jag just berättade för er. Då ser vi att RIP, samma protokoll, funkar exakt som ni vana, bara att de transporterar V6 istället. OSPF, samma protokoll. ISIS, exakt samma protokoll. BGP också, ja, en Hans IGRP finns där. Personligen tycker jag inte om det, jag avskyr sånt som inte är standard, så jag föredrar inte prata om den. Så BGP funkar så att man har lagt till då en adressfamilj. Så sammanfattningen egentligen, kort, för routing. Kan ni routing? Då kan ni routing. Det är inte problem att köra V6. Ni måste bara vänja er vid lite längre adresser. En sak som kan vara intressant att diskutera i det här, från en väldigt hög översikt över hur protokollen hänger samman, det är hur de kan samexistera och hur de konvergerar med varandra. Menar, konvergenstid är ju bara det då, att hur lång tid tar det för routingprotokollet från det att den startar sin cykel av att beräkna best routes till dess den är färdig. Frågorna för V6-protokollen är då i princip de samma. Jag menar, vad är det bästa protokollet? Men sannolikt så kommer inte ni att börja från början. Vi kanske kommer att se några nya tjusiga mobiloperatörer som kommer att starta upp något helt nytt och kan tänka helt annorlunda. Men extremt sannolikt så har ni ett befintligt nät. Också extremt sannolikt så kommer IPv4 vara väldigt viktiga för er under en tid framåt. Så att vi måste nu fundera på, vad är det för någonting vi behöver fundera på? Och för, till exempel, vi behöver fundera på, när jag nu enablar IPv6, hur påverkar det min IPv4? Förändrar det någonting? Har jag trimmat det här stenhårt på V4? För av någon anledning med någon SLA så behöver jag otroligt korta omslagstider. Så kan det påverkas på något vis? Ja, det kan det. Så vill vi ha exakt samma topologier? Det är inte nödvändigt på något vis. Precis som var nämnt tidigare här, att vi har i princip två parallella nät med varandra. Så de behöver ju inte vara byggda på exakt samma aria-storlekar och liknande och domäner så som vi bygger dem på V4. En sak också som är lite intressant överhuvudtaget när vi diskuterar V4 och VFX tillsammans är att det är inte så länge sedan egentligen vi gjorde det här. Nu är våra minnen ofta ganska korta, men jag menar, hur länge sedan är det som vi stängde av IPX, Decknet, Apple Talk eller gud förbi om någon har dem kvar fortfarande, det är för sig inte helt osannolikt. Men det, jag brukar se det som runt år 2000. Y2K-buggen verkade på något sätt vara någon slags breaker då de flesta slog av allt gammalt junk och körde bara IPv4. Men nu är vi snart där igen då. Med den skillnaden förstås att tidigare var de här väldigt, väldigt parallella med varandra. Nu är det ju så att vi delar resursen både över och under. Applikationen kan välja vem man går på och sen så ska man gå på samma länk. Tidigare var det trots att olika applikationer som gick visserligen på samma länk. Men, så det är en viss skillnad, men ändå. Så vi måste ändå fundera på hur ska våra AR, våra domäner se ut. Här har ni chansen att göra det bättre än förra gången om ni vill. Eller gör det exakt likadant. Första då vi kan fundera på när vi ska slänga ihop dem med varandra. Då. Vilket IPv6-IGP påverkar minst? Det finns många parametrar att fundera på. Och jag kommer strax till några av dem då. Men det borde ju vara så att det är ganska viktigt att ett befintliga IPv4-nät fungerar väl och fortsätter fungera väl. Så det är något att tänka efter på. Resurser är ju något som allting kommer att ta. Nu kanske till att börja med så att vi har en så här stor IPv4-tabell och vi har en så stor IPv6. Men låt oss anta att vi har lika stora. Då är det ju inte så att konvergensen på IPv4
och IPv6 tillsammans kommer att vara densamma som enbart på V4. Utan sannolikt så kommer det vara ungefär det dubbla. Om vi har lika stora tabeller. Och detta är ju beroende på att vi delar resurser. Vi delar CPU-tid, vi delar minne. Minne är inte lika viktigt längre. Det tar inte slut på samma sätt i produkterna idag som det gjorde för några år sedan. Men trots allt så kommer det att behövas resurser. Och allt detta ska delas. Hur mycket tar olika protokoll måste ju jämföras. Eller åtminstone fundera på det så att ni har tänkt på det. Och tittar vi då på de här olika protokollen, så att det enda protokoll utav IGP:erna nu, om vi tittar på IGP:erna först, det enda protokoll som har en gemensam process, det är ISIS. Det naturliga valet för de flesta ISP:er, det är ett välbeprövat stabilt protokoll. Alla andra, RIP, OSPF och så vidare, de behöver egna processer för att köra där. Och bara det fenomen att man har en egen process tar givetvis extra minne. De kommer att ha separata databaser, så det kommer att äta minne. Det kan ju också i det här läget då vara lämpligt att fundera över, har jag luft i mina befintliga routrar för det här? Eller när konvergensen sker, slår den här i taket hela tiden? Eller så att, finns det överhuvudtaget plats? Och precis som någon annan nämnde, Tobbe tror jag vi pratade om, inventering av era nät. Och då pratar vi inte bara inventering, kan vi köra IPv6, utan även kanske titta på resurserna i dem. Har vi plats att köra IPv6 i våra befintliga routrar? Om man, förväntningen är som sagt att man kör det här och om man nu börjar trimma saker till väldigt hårt. Det är ju många som faktiskt trimmar ner sina routingprotokoll för att få extremt snabb konvergens. Så förväntar vi oss att det blir ungefär en fördubbling av den enkla anledningen att vi har dubbelt så mycket routes i den. Och i bästa fall så ska inte IPv6 påverka IPv4 så himla mycket. Lite beroende på vilka routingplattformar man tittar på så sker det här på lite olika sätt. En del av dem, de gör så att de först, när de vi säger, antar en kallstartad maskin, då först drar de igång IPv4 och tittar hur de routsen mår fullt ut. Och sen kör man IPv6. En del andra kör de parallellt. Det är lite grann OS-beroende på routrar, så det är saker att betrakta. Och om de kör dem en i taget, då kan vi förvänta oss att IPv4 kommer att konvergera precis som den alltid har gjort. Och sen när den väl är klar så konvergerar IPv6. Men om de båda kör samtidigt, då har vi förmodligen slut på resurser, eller i varje fall en tilldelning av resurser. Och då kommer det ta dubbelt så lång tid för V4 att konvergera som det gjorde precis nyss. Så hur ska vi nu välja då IGP? Teoretiskt då, som sagt, så ska de vara precis lika varandra. Så att förmodligen bör ni använda det, alltså rule of thumb som man säger. Vet ni förresten var rule of thumb kommer ifrån? Rule of thumb sägs vara från det gamla Egypten. Det är en lag att man fick inte slå sin hustru med en tjockare pinne än som tummen. Värdelöst vetande. Så att, regelmässigt har man ju då kunskaper på hur ditt routingprotokoll fungerar idag. Så förmodligen bör ni välja samma routingprotokoll eftersom ni kan det. I praktiken så är det då saker och ting också att fundera på. Det är det att V4s routingprotokoll har vi haft länge. Vi har tunat dem, vi har tweakat dem, vi har satt små rattar och knappar som vi kan slå och vrida på för att tuna in dem stenhårt. Alla de här rattarna finns inte på V6 routingprotokollen än. Många av dem, men vi är inte helt säkra på exakt hur allt fungerar. Hur är den här? V6 har varit med otroligt länge, men vi har trots allt inte fullt av massivt stora V6-installationer i världen. Där folk kör mycket V6. För en tid sedan så hörde jag någon göra en jämförelse. Jag hoppas det har förändrats under dagen idag. Men då någon jämför att mängden V6-trafik i totala internet var att jämföra med mängden godkänd förorening i dricksvatten. Så jag hoppas att det är lite mer under dagen idag. Men det är något som jag ser fram emot för att höra hur mycket V6-trafik vi faktiskt fick under dagen. Så snabb konvergens, är det någonting viktigt för er så bör ni ha det åtminstone i åtanke. Också testverktyg givetvis för att kunna se saker och ting. Det är inte givet att alla verktyg idag fungerar perfekt med V6.
Wireshark funkar alldeles utmärkt, men de managementverktyg som vi har på företagen kanske inte alltid är helt V6-optimerade. Management är ett ganska mörkt kapitel många gånger när vi pratar V6. Både för att få konnektivitet via V6, men även att få systemen att fungera och förstå V6. Kan bara kunna presentera V6-adresser i sina gränssnitt. Men låt oss, det var en mycket snabb genomgång på routing. Men den är inte svårare än så. Så det behövs inte så mycket mer. Men låt oss istället då glida över sakta mot säkerhet. Och ni som gick i skolan ungefär samtidigt som mig får rysningar när man ser den där bilden där uppe. Hej matematik, hur många gjorde den? Och V6-säkerhet generellt ser ut som så att det är oerhört mycket som delas med V4. Vi har ju fått en del av det påtalat tidigare. Det finns några om vi blir av med. ARP spoofing, typiskt, och några andra. Men vi har även några nya skojiga saker runt hörnet som kommer att ställa till det för oss. Och att skanna ner till V6, det har vi ju redan konstaterat att det kommer inte att gå att göra. Det är alldeles för stort för det. Om det inte är så att man snarare går över det man kan kalla för social scanning. Och alltså man har någon idé om hur det här, den man nu attackerar tänker. Har man använt någon form av adressschema där man har lagt sig ena hörnet med sin DHCP-stack. Ja, eller förlåt, sin DHCP-server. Då är det ju sannolikt att man fortfarande kan skanna den. Så det är saker och ting man får väga fram och tillbaka. Vad är viktigt för er? Inte kunna skanna den eller göra enkla nät. Många har funderat också i tanken när man gör sina adresseringar av det att använda sig av logik till exempel som också var nämnt tidigare. Vilket jag är helt hållet för. Det gör ju dock en nackdel att det går lättare att skanna när man vet var saker och ting finns. Om man bara kan få reda på den informationen på ett eller annat sätt. Och inte minst naturligtvis, får man kontakt med någon på insidan, alltså rent hackermässigt, får kontakt med, då kan man ju gå ut och bara skicka ut router advertisement och liknande på insidan som kan ge oerhört mycket information om saker och ting. Det vi inte heller ska glömma bort är alla dessa tunnlar och övergångsmekanismer. En nackdel med IPv6 generellt är ju alla den otroliga uppsjö av mekanismer som vi har till förfogande. För att ta oss mellan IPv6 och IPv4. Och det har ju att göra med att applikationerna överst fritt kan välja och bara förväntar sig att komma fram. Vi kommer ju se en otrolig mängd avarter av diverse tunnelmekanismer, översättning NAT 46 eller NAT 66, ja förhoppningsvis inte NAT 66 men det kommer också kanske, men NAT 64 och så vidare. Och använder man de här översättningsteknologierna, 6RD till exempel är ett gott exempel på den. Eller 6-4, där man embeddar V4-adressen inuti V6-adressen. Ja, då kan vi skanna igen. Vi vet hur adressen ser ut. Det är ett prefix som V4-adress. Så det är inte alls svårt. Framförallt om vi redan har skannat V4-adressen, då är vi helt hemma. Så metoder att använda för att säkra upp sina nät, det är saker ni redan kan. Klassiskt exempel, RPF. För att se till att ingen kommer tillbaka med adresser och försöker att spoofa er. Använd hedlig gammal RPF. RPF fungerar precis som ni är vana. Har vi inte routern till det nät ett paket kommer in ifrån så kommer vi inte att släppa in paketet. Självklart att använda det på samma sätt som i V6. Förlåt, i V6 som i V4. Scanning kommer att ge oss lite andra små intressanta saker också. Det är ju då att om folk börjar köra scanner, nu hörde vi det berättas tidigare att ta 400 år eller vad det var att scanna saker och ting. Men det är inte samma sak som att folk inte kommer att göra det. Och det kommer ju ge oss ytterligare kanske denial of service attacker på våra routrar. Bara att folk sätter upp scanners och försöker skjuta hejvilt in i näten. Så att något man alltid ska göra naturligtvis för alla nät, operatörer som andra, det är ju att försöka skapa boundaries runt sina nät så att ingen överhuvudtaget kan ta sig in i näten under några omständigheter. Det är det vi kallar för infrastrukturella ACL-er. Jag denier alla paket till min infrastruktur. Någonting som Micke var inne på också och diskuterade när vi diskuterade hur man binder adressen ner till en slutkund med link local eller med adressens egna. Och det är ju enkelt att göra det här då i någon mening för att vi kan ju hitta på nya adressstrukturer, men
Det blir en balansgång med alla saker att fundera över, och det här är inte helt klart, men vi måste alla fundera på vad blir lämpligast för oss, och det blir ju naturligtvis som alltid väga säkerhet mot enkelhet. Något jag tänkte prata lite grann om, det har nämnts del av det här under dagen, och det är First Hop Security eller Link Operations. Och Link Operations, det är ju allt det som sker på det lokala broadcast-segmentet, allt det som har pratats om. Router advertisement, upplösning av adresser, neighbor reachability tracking och så vidare. Och det här är diverse saker som vi och många andra då arbetar på att göra. Och tyvärr så kan jag ju säga det att det är inte perfekt än så länge. Detta som vi ser här på bilden, det är ett antal av de mekanismer som ni kommer att behöva vänja er vid. Vi har till exempel NDP Glean, som alltså Neighbor Discovery Protocol. Där man försöker att titta på den. Det är en form av snooping kan vi kalla det för. Och vi kommer att behöva ha då ett antal tabeller i alla våra first hop devices för att hålla reda på de lokala segmenten. Vi kommer att behöva, på samma sätt som ARP inspection, kommer vi ha NDP inspection och liknande. Vi behöver tracka saker och ting. Det enda man kan säga i det här läget är att nej, alla de här mekanismerna är A, inte färdigt utvecklade överhuvudtaget ute i ITF. En del av dem är någonsin här på väg. B, de är inte utvecklade i alla våra produkter. Det är på gång, men inte riktigt än. Vi har fått delar av det. Det finns som vanligt en femfasplan under Ciscos vingar. Och C, det kommer kanske inte komma support för allt det här på gamla produkter. Så detta kommer att ge en del intressanta uppgraderingar. Routingprotokollen måste vi också skydda. Och där kan vi då titta igenom protokollen ett efter ett här igen. Tittar vi på BGP, ISIS och Enhanced IGRP, då fungerar de som de har gjort sedan länge. Man har alltså MD5 authentication med lösenord som man kan använda sig av. Men OSPF, V3 och RIP, NG och PIM för den delen, där har man alltså tagit bort den autentiseringen till V6. Så att numera så förlitar sig de protokollen på att ni istället sätter upp det via och använder IPsec mellan era noder. Och det var väl egentligen så att man tänkte att man separerar ut funktioner från varandra. Det finns ingen anledning för ett routingprotokoll att hantera säkerhet. Låt säkerheten göra det, för det finns ju ändå självklart i IPv6. I IPv6 är det ju alltid ett skallkrav. Alla IPv6-stackar ska under alla förutsättningar kunna prata IPv6. Det är aldrig något skallkrav att, förlåt, jag ska prata IPsec. Det är aldrig ett skallkrav att prata IPsec, men det är ett skallkrav att kunna prata IPsec. Så best practices är väl att köra på med de traditionella förmodligen på BGP och ISIS. Men ja, ni får använda IPsec för att säkra upp er OSPF och RIP-NG. För det gör ni väl idag. Ni säkrar väl alla routingprotokoll internt. Så, saker och ting som är extremt lika då på V6 och V4. Att sniffa saker och ting, det har vi ju fått se. Det är inga som helst problem. Det funkar exakt likadant. Application layer, ja, det här är ju intressant överhuvudtaget. Med applikationslagret. En sak man ska ha i åtanke, det är alla de personliga brandväggar som man har. Och alla de tillverkade personliga brandväggar. De är ofta brandväggar på IPv4. Det är inte lika självklart att en klientbrandvägg har ett IPv6-stöd. De kanske förmedlar IPv6 glatt, men det är långt ifrån självklart att de har den supporten. Det bör man kolla per produkt. Flooding funkar precis likadant som förut. Man kan alltid flooda ett nät. Man in the middle kommer också att fungera precis som det alltid har gjort. Om man inte då har den här starka autentiseringen. Det vi dock ska ha lite i åtanke, så jag kommer lite grann motsäga föregående prestatör är rädd med att köra IPsec överallt. Det är inte riktigt så kanske vi tror på tillvaron. Jag kommer återkomma till varför. Och rogue devices, ja, att soppa in nät på ett layer 2-nät är ju något som i viss mån, det är exakt lika enkelt naturligtvis på IPv6 som IPv4. Nackdelen med IPv6 är ju att det finns en massa nya funktioner. Till exempel som nämndes att annonsera ut en router advertisement och därmed hävda att jag är router på nätet är något som är mycket lätt att göra på IPv6 och inte lika enkelt på IPv4.
Så låt mig ge en annan bild på IPSEC-nytten då. IPSEC will save the world. Ja, vi tror väl kanske inte riktigt det. Som nämnt, det är skallkrav att ha IPSEC. Det är inte skallkrav att använda den. Man får ju ett skalproblem i någon mening. Det är nycklar som ska utbytas kors och tvärs. Det man kan kalla då för en kvadratproblemet. Nycklar ska utbytas mellan alla oss, mellan varandra. Framförallt om vi då förutsätter en peer-to-peer-funktionalitet. Kör vi IPSEC överallt i näten så funkar inte telemetrin i nätet. NetFlow kan inte se in i en krypterad tunnel. Så det enda vi ser då det är endpunktsadresserna på det hela. Under förutsättning att vi inte då kan klara av att lägga in några nya delar i headern. I den nya session-delen till exempel och använda oss av den. QoS kommer ju kunna få vissa problem också utan tvekan. Vi kan ju fortfarande naturligtvis göra QoS på IP-adresser eller på IP-scope. Men det är ju lite besvärligt att göra det ner på TCP-port eller ännu längre in i paketen om vi gör någon form av deep packet inspection. Det går helt enkelt inte. Så att Ciscos rekommendation är faktiskt att inte köra IPSEC precis överallt inom en administrativ domän. Så att vi motsäger varandra lite grann i det här. Men vi ser det ju från nätverkets sida och Microsoft ser från ett annat håll, så att detta är upp till er att faktiskt fundera över rätt mycket who you're gonna trust. Däremot självklart, IPSEC är ett fantastiskt bra verktyg att använda sig för fjärranslutningar eller ja, det finns gästanslutningar liknande. Och varför händer det inte IPv6? Jag kan inte låta bli att ta med den här bilden. Jag tycker den är lite rolig i alla lägen. Det här är vad man kallar för en Mexican standoff. Och alla som har sett en Clint Eastwood-rulle vet att där brukar det bli det här där mexikanerna står och siktar på varandra tills någon skjuter. Och frågan är bara vem som skjuter först. Och vi får väl se när operatörerna eller ISP eller förlåt, eller contentägarna eller vem det nu är som kommer att göra ett skott på den här. Och det faktiskt händer. Personligen tror jag väldigt mycket på att det här kommer att ske ganska fort. Just nu är det ju liksom gungan åt det här hållet, V4, extremt mycket V4 och inte så mycket V6. Men Asien växer ju med en fantastisk hastighet just nu. Antalet användare i Asien ökar helt otroligt mycket. Och det som också ökar otroligt mycket, det är antalet devices per person. Så att IPv4 faller under sin egen tyngd. Jag skulle gissa att det kommer att säga fum! Och sen har vi bara blivit tvingade att byta mer eller mindre. Och därför börja titta på det här nu. Kanske inte införa allting fullt ut, men börja för 17 införa delar av det så ni vet exakt hur det fungerar. För inom inte allt var liksom framtid så har vi bytt. En säkerhetspolicy, det antar jag att ni har på IPv4. Och sannolikt ser det väl ungefär likadant ut på IPv6. Vad har vi då för verktyg för att kunna bygga en säkerhetspolicy? Ja, vi kan använda oss av de gamla hedliga verktygen som vi alla källor och hatar, älskar, ACLer. Det finns däremot naturligtvis lite nya leksaker i ACLerna eftersom man har diverse ny typ av pakettyp med headers separat bakom. Så man kan då använda andra keywords i saker och ting med routing, mobility, authentication och så vidare. Annars så funkar det precis som vanligt. Det är TCP för 17 gubbar ovanför. Det är vanliga TCP, så det är ingen skillnad. I brandväggarna har det funnits support för det här i 6-7 år någonstans. IOS-brandväggen åtminstone sedan 2005. Och det är vanlig, hedlig brandvägg, stateful inspection. Fungerar precis som ni förväntar er. Bara ett IPv6 istället. Det är andra namn på IP-adresserna. Men de har de funktioner som man behöver. Man kan filtrera, de inser att saker sitter på insidan, på utsidan. Inser att det ska vara stateful. Ska vi tillåta den att komma tillbaka? Absolut. Samma sak med ASA-erna. Har också varit igång sedan länge. Jag tänker inte gå igenom någonting. Utan det är bara att bekräfta att ja, det här fungerar. Det är inte ett stort problem idag. Det är bara att sätta upp det och köra. Så lite kort sammanfattning egentligen då på det hela. Jag tänkte bara gå igenom en detalj här på det hela. Och det är hur ni ser här hemma om ni inte redan har enablat IPv6. För om ni har en nod hemma som har då dual stack. Ni har IPv4 igång och ni har IPv6 igång by default eftersom det har alla operativsystem numera.
Ditt nätverk kör inte IPv6 överhuvudtaget, tror du? Så ni tror att ni är säkra? Ja, är ni det då? Hur var det nu? Hade vi brandväggar, personliga brandväggar som fungerar? Nej, det har vi inte faktiskt. Det är väldigt lätt för någon som råkar vara på samma lokala LAN att skicka då en RA och konfigurera upp IPv6 åt dig. Så då får du en skarp IPv6-adress. Du har inte bara link local längre. Och helt plötsligt så går all din trafik via den andra noden och du helt plötsligt har använt IPv6 som en attackvektor. Och hur kollar jag då om jag har IPv6 i mitt nät? Ja, det är extremt enkelt. Har vi NetFlow så är det bara att titta på saker och ting. Protokoll 41. IPv6 över V4 i 64 tunnels. Det finns 64 NCAS-servrar som har en väldigt specifik IPv4-adress. UDP 3544. Det är en del av Teredo. ISATAP kommer jag inte ihåg i huvudet vad den har, men den har också en separat som går att använda sig av. Eller framförallt, ISATAP har ju bara tittat i DNS-servern. Och det är väl kanske det första ställen ni ska titta på. För sättet att enabla ISATAP är bara att slå på isatap.er/domännamn. Då riktar man alla automatiskt till en ISATAP-server. Så det man ska ha här är en medvetenhet om att ni har IPv6 i era nät. Det är ingen tvekan om. Ni har det framförallt mellan era Windows-servrar, för de pratar gladligen IPv6 till att börja med. Och ha kontroll på det. Så efter denna som sagt korta och väldigt snabba genomflygning på högt avstånd så tänker jag ge er möjlighet att ha mer information. Det finns otroligt mycket information på Ciscos hemsida och Cisco har en notering, om ni inte känner till den, så att vad ni än vill få reda på om Cisco och Cisco-produkter, skriv cisco.com/go/någonting, skriv MPLS eller IPv6 eller 7600, då kommer ni automatiskt utan att söka. Den är inte helt trivial att navigera våran sajt, får väl lugnt erkänna. Men det där är ett bra sätt att hitta på det. Don't go there. Det här är ett fantastiskt bra dokument. Detta är Bibeln för IPv6-konfiguration. Den finns även då naturligtvis i äldre versioner. 12, vad ni nu vill ha. Vet ni förresten, det kan vara så här, varför var det version 15? Ifall inte alla känner till det. Vi har ju version 12 och sen blev det version 15. Det som påstås är att 13 är ett olyckstal här i västvärlden. Och 14 innehåller siffran 4 som är ett olycksnummer i Asien. Så vi struntade i både 13 och 14 och gick på 15 istället. Men som sagt, detta är ett fantastiskt bra dokument. I det här dokumentet, där står alla tänkbara konfigurationer ni behöver. Där har ni alla routingprotokollen. Ni har NAT, V6, V4 i IOS till exempel. Ni har alla tunnlarna. Allting finns med konfigurationsexempel. Fantastiskt bra material att börja gräva ur. Och väldigt kort ändå för att vara så mycket information. Information om säkerhet, och där är ju en av de viktiga sakerna just nu som jag ser det i alla fall, det är då first hop security, hur vi säkrar upp våra LAN på ett bra sätt. Och då finns det dels ett mycket bra white paper och dels så finns det då ren dokumentation om den också. Så att de här kan jag sagt, och alla de här kommer finnas tillgängliga, så att jag hoppas att ni inte skriver så glöder för tillfället. Så min sammanfattning av IPv6 routing och säkerhet på 30 sekunder, det är att ingenting nytt har egentligen hänt. Adresserna är långa, adresserna är många. Men det som behövs just nu är att ni lär er hur det funkar. Och alla ni som sitter här i rummet, ni vet det här. Ni kan er V4 och ni kommer att lära er V6 på en halv dag om ni bara labbar på det, om ni inte redan har gjort det. Säkerhet går alldeles utmärkt att få kontroll på också. Det är ingen tvekan om. Så att tänk igenom er säkerhetspolicy och applicera samma säkerhet till, se bara till som sagt att ni har samma säkerhet. Om ni förlitar på klientsäkerhet så där bör ni väl tänka på. Och använd gladligen IPsec för att säkra upp det där det passar. Jag tror inte på att göra det riktigt överallt. Så med det så har jag tjänat in tid åt församlingen. Absolut. Har vi några frågor? Ja, precis. Ska jag säga. Jag kan ta er framme så får du springa bak. Tor Andersson, Red Pill Impro. You were saying about OSPF version 2 and 3 that you need to run both. And that there ships in the night and two processes, one for V6 and one for V4. But there is, I believe, RFC 5838, which allows OSPF V3 to
carry IPv4 routes, and I know that there are production implementations of it from other vendors. So I was wondering, what's Cisco's plan about implementing that? Haven't got a clue. Well, okay. I tend to use about 6 to 12 months every time IETF comes out with something new, because they tend to change their mind a couple of times. So, no, sorry, I'm not on top of that. Hallå. Sven Storgärd heter jag. Jag tänkte på den här förra presentationen som vi såg i förmiddags från Tele2 om kundaccess. Så fick CPN en prefix utdelat med DHCP prefix delegation. Och hur gör då ISP-roten där uppe för att bygga upp routing-tabellen utifrån det där? Det där kan säkert mycket, mycket bättre än mig, så det får du gärna svara på. Han har gjort det. Hallå? Ja, oj. Egentligen, det blir precis som ett routingprotokoll. Bara det att det är DHCP-processen som styr den. Det läggs in en statisk rot som pekar på det next-hoppet från den klienten som begärde leasen. Så att den frågar DHCP-servern, en intern DHCP-server i routern eller någon annanstans, får jag lov att dela ut det här prefixet, och får den då okej på det, så lägger den in en statisk rot, och den har då lika lång levnadstid som den här leasen har. Så det fungerar precis som en adress egentligen. Det är bara det att det blir en statisk rot. Svarar du på frågan? Ja, nästan. Om du har en dedicerad DHCP-server och sen så gör roten relay på requestet, ligger det då i själva i den mjukvaran som gör relayen där att han även snopar på resultatet och bygger upp routing-tabellen? Ja, det är precis. Ja. Alltså svaret tillbaka måste gå via den som relayade. Ja. Så att den sen då lägger in routing-tabellen och sen skickar då att den delade ut det här. Ja. Jag har faktiskt aldrig hållit på med det här med en extern DHCP-server. Jag har bara gjort det här på routrar med inbyggd DHCP-server för prefix delegation. Så att men jag ser inte att det skulle kunna fungera på något annat vis. Då kommer frågan tillbaka till Janos då. Är det här implementerat i Cisco-roten? Ja, det är så vitt jag vet. Jag kan inte säga någonting annat. Jag har själv aldrig labbat just på den detaljen och kollat hur det funkar. Det ska jag lugnt erkänna. Ja, jag har just gjort det här med Cisco-roten och den inte använder DHCP-servern, och då funkar det så. Jag vet inte om man kan använda en extern server, och har inte kommit så långt. Jag frågar honom. Det här är mannen i verkligheten. Mera frågor? Nu är det fika-paus. Är det fika? Ja. Fika, en våning upp, ut genom antingen den eller den dörren och uppåt. Tack, Janos. Tack.